Sockret har tagit över våra liv. Vårt blod är sötare än någonsin tidigare i världshistorien. Och det har ju gått åt pipan med vår hälsa. Vi har ju ökat vår konsumtion av socker från 1 kilo per person och år i början av 1800-talet tills att vi förbrukade ungefär 50 kilo socker per person och år i början av 2000-talet. Det är den största kostomställningen i mänsklighetens historia sedan vi började odla spannmål. Min bok heter Ett sötare blod om hälsoeffekten av ett sekel med socker. Men egentligen handlar den ju om varför så otroligt många människor går omkring och mår ganska dåligt. Varför allt fler får fetma, typ 2-diabetes. Varför cancer ökar och varför vi får demens i fotspåren av diabetes. Det inte bara är lite onödiga och onyttiga kalorier utan att det direkt skadar vår kropp och att det är en orsak till typ 2-diabetes och bukfetma. Ja, men varför vi inte kan hantera socker, det är det nog egentligen ingen som vet. Liksom. Varför kan vi inte hantera kokain om vi börjar ta det en massa? Socker kickar igång vårt belöningssystem. Och för vissa människor så verkar det vara så att de faktiskt behöver rensa bort sockret ur sitt liv för att kunna hålla sig borta från socker. Och det är inte för att de är dåliga, det är för att våran hjärna funkar så. Man tror ju att det inte ska finnas ett liv efter sockret. Alltså när man slutar äta socker så slutar ju hjärnan bry sig om socker. Det är inte någon issue längre. Hjärnan är inte längre uppkopplad mot kakfatet. Den har slutat bry sig om det. Det är inte jobbigt. Det är det som är så skönt. Man slipper det där. Det eviga dåliga samvetet. Det slipper man.